Okej, beräkna värdet av x plus y då x och y är positiva heltal, så 49. Samma sak som 7 multiplicerar med 7. Där vi är 7 upphöjt till 2. Så den här är samma sak som 7 upphöjt till 2. Så för att svara A, då har vi x är 7 och därmed y som är 2. Då får vi 9. B, då har vi, ni kan inte se direkt, 32, vad blir det? Så 32 kan vara 16 multiplicerat med 2 och sen 16 kan vara 8 multiplicerat med 2. 8 kan vara 4 multiplicerat med 2 och sen 4 kan vara 2 multiplicerat med 2. Så 32 kan vara 2 upphöjt till 1, 2, 3, 4, 5. Det är den som man kan använda sig till. Alltså använda den här primfaktorisering som du har lärt dig. Att se till att det blir det sista utan att du kan inte dividera något mer. Eller faktorisera något mer. Och då vet du att det ser du att det är 2 upphöjt till 5 som är 32. Därför 2 multiplicerat med 2 är ju 4, multiplicerat med 2 är ju 8, multiplicerat med 2 är ju 16 och sen multiplicerat med 2 är ju 32. Då har vi här nu då, så har vi 2 upphöjt till 5. Så för att kunna svara B, då har vi x som är 5 och sen y som är 2. Då har vi 7.